Hittills har jag bara tagit upp konceptet med ett permanent metamorfosmönster i min video om evolution. Men det finns mer saker att säga kring denna hypotes. I tidlös utbildning betraktas för tillfället ett evigt metamorfosmönster som mekanismen för evolution, som ger upphov till stabila men temporära livsmönster som fyller en funktion inom arten eller ekosystemet. Den ersätter den förlegade och bristande darwinistiska teorin om slumpmässiga mutationer. Den förklarar uppkomsten av arter och även människotyper. Företablerade förvandlingsfaser eller punkter i både tid och rum. Ett evigt mönster som återupprepar ett kretslopp på varje skala i universum. Människors preferens för det rådande läget är till stor del också ett resultat av denna universella lag. Kulturell mentalitet och värderingar ändras inte gradvis, men genom skutt i samband med ökat tryck och instabilitet som i kvantfysik. Men med idén om ett evigt förvandlingsmönster får vi även en ny syn på saker som till exempel planeternas uppkomst i solsystemen. Den nuvarande nebulardiskhypotesen är en okej teori som förklarar varför planeterna befinner sig på ungefär samma plan i sina omloppsbanor runt solen. Men denna teori förklarar inte varför planeterna är så olika varandra. Eller varför de existerar med ganska jämna intervaller mellan varandra som ökar geometriskt med 1 faktor 2. Titius-Bodeslagen, som detta kallas, är intressant då den postulerar att en planet borde existera mellan Mars och Jupiter. 1801 upptäcktes asteroidbältet på den platsen i omloppsbanan runt solen. Uranus passade också in i Titius-Bodeslagen när planeten upptäcktes. Men Neptunus position passade inte in. Det finns fortfarande ingen vetenskaplig förklaring till varför Titius-Bodeslagen fungerar så bra. Det är möjligt att vid vissa avstånd från solen existerar en förvandlingspunkt där stoft eller annat i kombination med solens strålning blir en planet utefter ett företablerat mönster. Det vill säga det metamorfosmönster jag pratar om. Därför blir jag inte förvånad när NASA upptäcker fler och fler jordliknande planeter i andra solsystem. Då det enligt min teori borde finnas planeter som liknar våra egna runt nästan varje stjärna med vår storlek. Och om förvandlingspunkten vid jordens position manifesterar en planet, borde den innehålla inte bara liv precis som jorden, men liv som dessutom liknar livet på vår egen jord med samma typ av evolutionsmönster. Det är med andra ord sannolikt, så som tidlös utbildning ser det, att om liv får existera tillräckligt länge på en sådan planet kommer den oundvikligen producera människoliknande typer när evolutionsmönstret når en viss förvandlingsfas i planetens historia. Vi kan tänka oss att något liknande sker med olika mänskliga folkslag kring jordens yta. Det existerar företablerade förvandlingspunkter i tid som en mekanism för evolution, samt företablerade förvandlingspunkter i rum beroende på var på jorden förvandlingen sker. Vilket ger upphov till vad vi kallar för olika mänskliga raser, geoklimatiska typer, röda, gula, vita, svarta och så vidare. Det är företablerat, inte en olyckshändelse eller arbiträrt. Det betyder inte nödvändigtvis att de olika geoklimatiska typerna uppkom samtidigt. Men vid den förra förvandlingsfasen var hominiderna och människan i centrum för metamorfosen. Biosfären och de övriga djurarterna genomgick nästan ingen förvandling eller evolution alls. Så det är möjligt att leka med det här konceptet inom olika vetenskapliga grenar och finna att många fenomen då blir mer logiska och begripliga. Det stora mysteriet som återstår är förstås det metamorfosiska mönstret själv, hur och varför det existerar. Men det går till synes inte att lösa en gåta utan att en ny gåta tar dess plats. Så jag ser inte det som en brist i teorin. Förvandlingsmönstret skulle till exempel kunna ha att göra med typen av frekvens bland subatomära partiklar, vad som kallas för deras hastighet. Men om människor ska kunna lösa den här gåtan kring mönstrets mekanismer måste de först veta eller misstänka att ett mönster faktiskt existerar till att börja med.